Kebnekaises glaciärer är både gnistrande, hotfulla och mäktiga. Forskare har följt deras förändringar i 150 år och Kebnekaises sydtopp som blivit allt lägre. För glaciärerna smälter. Så här stor och grann var storglaciären 1910 när lilla istiden tog slut. Idag är ismassan 30% mindre. Nu berättar vi om hur storglaciären blev världens mest undersökta glaciär. I boken Kebnekaises glaciärer av Per Holmlund och Anna Skytt.